Och näst på tur står Christoffer Jonsson som är 14 år också här från Gävle. Enligt honom själv då så har han sjungit faktiskt i nästan hela sitt liv. Och Christoffer, han spelar dessutom keyboard likväl som trummor. Och han gillar att uppträda både solo och som en del av ett band. Han är här för att framföra Put Your Love On Me med Boris René. Välkomna Christoffer Jonsson! So